Pernilla är singel och idag har hon blivit utbjuden på en dejt. Helt klart att han måste vara lite sinnessjuk. Jag är definitivt inte kär i honom. Och så har en man som kan ro båten i land. Oh wow, that's a lot of men. I can't believe it. Det var 4 stycken killar som kom hit. Come in and take a look at what I have. Gruppsex eller någonting. Oh, thanks a lot. Jag står framför spegeln då jag hör hur ytterdörren slås igen stenhårt. Att lämna en gammal oförmögen människa, det är mord och det är mycket, mycket allvarligt. I am more than happy to give you that check. Ja, det blir ingen dejt idag. Jag ska ringa den nu och hota med polisen, och hota med ögonkontakt. You have no idea how hard I can... Yes or no? Det är horaktigt. Det är slampaktigt. Det är rena rama bottenskrapet som håller på med sånt skit. Det här med Tinder, det är ju en genial idé. Fantastisk kille. Tänkte jag så här, jag måste få in honom i mig. Hej Roger, min love. Det här var en upplevelse. Oväntat.